Tjena och välkomna till en ny video här på Sportsnackets YouTube-kanal. Idag ska vi fortsätta på Sirius karriärläge och i förra episoden gick det ju väldigt bra. Och som jag sa i slutet av förra episoden så var det ju juniuppehållet, så att nu har jag simulerat väldigt långt fram. Så att vi kan hoppa in i FIFA och kolla vad vi ska göra idag. Okej, kollar vi på kalendern så har vi Kalmar borta, AIK hemma, GIF Sundsvall borta och IFK Göteborg hemma. Så det är de matcherna vi kommer ta och spela den här episoden. Vi kan ju ta och kolla på ekonomin igen. Vi har 500 000 och 20 000 i veckobudget, lön. Om vi går in på övergångsnavet så har vi en del spelare här. Vi har Oscar Linnér som målvakt. Donny Sundgren som är okontrakterad. Noah Eile, någonting, jag vet inte. Nagalo och Christensen, ja, vi har en hel del, men många som är från tidigare. Jag har inte lagt till så många, tror jag, på övergångslistan. Det vi behöver är ju en ytter. Sondre Aukland. 19 år, 61 rating, ganska bra. Den här killen skulle ju gå rakt in i vårt lag och vi har inte ens i närheten av råd med honom. Alms kontrakt gick ut, men de har förlängt det. Eng har vi också, men samma där, vi har inte råd med någon riktigt nu. Så att jag tror vi bara kommer simulera framåt och se, får vi något bud på någon, kanske vi säljer dem, men jag tror inte det, utan jag tror vi kommer att hoppa in i första matchen som blir borta, alltså mot Kalmar, som är väldigt väldigt bra, och vi ser att de har ett fint lag där. Netabay möter vi, som spelade i Sirius förra säsongen. De har ju även Jesper Karlsson, högerbacken. Men han verkade inte starta. Men ja, vi hoppar in i den här matchen och hoppas på det bästa. Så Gita med bollen. Lagemyr. Lägger fram den mot Kouakou. Kouakou får ner den där. Han håller bort Chatra och han skjuter mål. Han skjuter i mål. Han skjuter i mål. Christian Kouakou. Gör det väldigt, väldigt bra där. Det var en otrolig start. Vi ser här igen. Bra boll, men här att han lyckas hålla ner den och håller bort Sätra. Jätten Sätra. Och Kouakou gör mål och det är hans första mål på 8 matcher. Det var inte så bra. Men skönt att han äntligen fick göra mål. Så Gita lägger in den mot borta mot Karlsson Lagemyr! Och vi gör 2-0. Vi gör 2-0. I den 12:e minuten. Hur? Vad är det som händer? Vad är det som händer på Guldfångarna Arena? Vi ser här Sugita på mycket tid. Lägger in det. Lagemyr vinner nickduellen mot Lindahl. Och Sätra vet jag inte vad han gör. Det går inte att rädda för Friedrich. Och helt plötsligt leder vi 2-0 efter 12 minuter. Och det här kan bli en stor kross. Nanasi. Kan Kalmar komma förbi här? Nej, bra från Mathisen. Men Mathisen håller på att dribbla i eget straffområde. Och nu får vi bara bort med bollen. Kouakou vinner ner den där. Vi tappar den, men vi får tillbaka den. Rogic försöker lägga ut den mot Sugita, men det blir inte bra nog. Och får fram den till Nanasi. Nanasi till Berg. Det ser inte ut som Oliver Berg. Jag vet inte vad det där för bugg eller vad man ska säga. Det där ser inte alls ut som Oliver Berg. Det måste ha blivit något jättekonstigt där. Thompson till Skrabb. Netabay. Nanasi. Netabay. Bra brytet. Så Gita, vi får bort den. Kan vi kontra Matthews? Matthews blir nertacklad. Men det var okej. Okay. Och han vinner tillbaka bollen tydligen. Matthews in mot Kouakou. Kouakou kommer emellan. Han ser Lagemyr. En sweaty goal! Goal, goal, goal! Karlsson Lagemyr har en supersäsong alltså. Riktigt tråkigt, han skadade sig, långtidsskadade sig ju i höst nu. För Sirius, jag vet inte hur länge han skulle vara borta, men väldigt, väldigt länge. Vilket är surt i verkligheten alltså. Men här får han göra det väldigt bra. Och det är Kouakou med assisten. Karlsson Lagemyr och jag vet inte hur många mål han har gjort nu. Och vi leder 3-0 mot Kalmar. Vi har gjort mål på alla våra skott och Kalmar har ju ägt bollen. Där ser vi också att Lagemyr har gjort 5 mål. Och Kalmar har ju dominerat spelet. Men vi har lyckats kontra. De
De står väldigt högt upp och ja, det straffar sig mot oss. Men nu ser vi här igen Rogic. Karlsson Lagemyr. Försöker springa runt men springer istället in i en spelare. Och det kommer nog även vara första halvlek. Och som sagt, helt otroligt egentligen att vi leder med 3-0. Efter ja, dominans av Kalmar. Men vi får en chans till. Domaren blåser inte. Sugita. Skottfintar men tappar då bollen. Och där blåser väl domaren för första halvlek. Det gör han. Och vi leder 3-0 på Guldfågeln Arena. Efter ja, en skum halvlek. Vi har gjort mål på allt. Vi har varit otroligt effektiva framåt. Och det är ju väldigt nice att se. Och Kalmar har inte lyckats skapa någonting superfarligt. Det var typ sist, jag tror första skottet var det där sista från Nanasi. Och vi ser att de tar ut Axel Lindahl och tar in Jesper Karlsson, tror jag det. Gamla Sirius-spelare. Nej, Jensen tar de in. Intressant. Undrar om de byter formation då. Det ser vi i yta i mitten för Rogic som kommer och vi gör 4-0. Vi gör 4-0. Jag gissar att Kalmar var ett formationsbyte och det skapar en sån där stor lucka i mitten. Vi ser, vart är backen? Vart är, ja, det är kaos i Kalmarförsvaret och vi får en jättebra chans och då gör vi mål. Jamie Roche får komma in. Björkström får komma in. Och oh, Widgren får komma in. Vi har några tidiga byten. Vi leder ju som sagt så stort så att vi kan byta in några andra spelare som får spela lite. Och där är matchen slut och vi vinner hela 4-0 borta på Guldfågeln. Det är ett otroligt resultat från våran del. Och vi ser bollen av ett. Det säger mycket. Det var mycket Kalmar och vi fick mest kontra. Men det gjorde vi väldigt, väldigt bra så att jag är nöjd. Men nu ska vi simulera framåt till nästa match. Då är vi framme vid AIK-matchen. Och den kommer vi ta och snabbsimulera faktiskt. På hemmaplan. Och 1, 2, 3 snabbsimulera. Och vi förlorar 4-2. De får 7 skott på mål. Och 7 målchanser. Och de gör 4 mål alltså. Matthews gör mål för oss. Och Munkskard gör mål. Det var lite roligt. Och de har Poseid, Till och Björnström. Som gör mål mot sitt gamla lag. Sirius alltså. Men ja, det var ett mindre bra resultat. Men om vi kollar på tabellen ligger vi fortfarande 4. Så det är väldigt, väldigt bra från oss just nu. Efter 12 matcher, så nästan halva säsongen har gått. Och vi ligger 4. Här ser vi också att Björkström, tror jag det är, som kommer lämna efter säsongen till Sant Gallen. Eller om han lämnar nu till och med, jag vet inte. Det är verkligt i alla fall, han kommer ju lämna Sirius i verkligheten. Eller har gjort det nu. Men han kommer lämna efter säsongen som vi spelar just nu. Så att jag tycker att det känns verkligt. Samma med Carl Larsson kommer vi låta gå också. Vi har GIF Sundsvall här. Vi har också en scoutrapport. Men det var inte någonting att ha. Vi kommer ta oss simulera den här också. Så kommer vi spela mot Göteborg sen. De spelar en intressant formation. Är ett ord att beskriva den. Men ja, vi snabbsimulerar och det här ska vi väl vinna. Även fast det är borta och det gör vi inte. Vi förlorar. Kouakou missar straff. Och Matthews är mål igen. Det där var en sur förlust. Med tanke på att Sundsvall antar jag ligger väldigt långt ner i tabellen. De ligger 10, ja, det är ganska långt ner. Annars är det just nu är det Djurgården som leder, AIK efter dem, Norrköping, oss, Varberg fortfarande i toppen. Malmö, Hammarby, Kalmar, Göteborg på 12:e plats alltså. Göteborg i, ja, som håller på att fallera. Ett bud på Mitov Nilsson från Cagliari. Vill Cagliari köpa Mitov Nilsson? Vi har inte något intresse av att sälja. Vi har inte pengar till att köpa någon ny. Eller vi har, med honom skulle vi ha pengar. Men jag har ingen aning om vem det skulle vara. Så att jag tror, även om
Det hade varit verkligt, för hade Kalle kommit och försökt köpa Mito Nilsson, då hade ju han gått dit såklart. Men vi måste hålla kvar Mito Nilsson tycker jag. Men vi hoppar in i den här matchen, sista matchen för episoden mot IFK Göteborg. De spelar en 4-5-1 och ingen Marcus Berg. Bångsbo, Johansson, Wendt, Han, Aiesh, Tern, Abdullahi. Det är många bra spelare, men ingen Marcus Berg, och det är ju en viktig pjäs för dem, så att det är skönt att han missar den. Och vi får även spela på Fina Studenternas, och det var ju inga konstigheter i våran startuppsändning. Det är alla de som ska spela spelar. Men vi måste faktiskt börja köra andra formationer lite mer tycker jag. Och nu försöker jag pressa på här och det funkar. Matthews vinner tillbaka bollen och Foster tar löpningen på kanten. Kan vi få ett tidigt mål som mot Kalmar? Det kanske vi inte kan få, för nu är Foster väldigt ur position, men han löper hem allt han orkar. Matthews ut mot Foster. Foster tillbaka till Matthews. Matthews. Kan han hitta in den? Han hittar in den mot KK. KK får emot den och tar ett skott och det blir mål. KK gör mål mot sitt gamla lag. Han spelade ju i Göteborg innan han spelade i Sirius. Men var ju en flopp. Alltså han fick ju knappt en chans. Och han gjorde det inte speciellt bra. Så gick han till Sirius och gjorde det väldigt bra. Haft lite tuffare säsong nu i verkligheten. Men en bra anfallare. Och han får alltså göra mål mot sitt gamla lag. Och vi har ju även Lagemyr som har spelat i Göteborg och De Grassa. Så att vi har många för detta IFK Göteborg-spelare i vårt lag. Men här ser vi att de kommer anfallandes. Och det är en fin boll ut mot Aiesh. Och Foster är på fel sida. Och det där ska ju inte kunna bli mål. Och vi får bort den som tur är. Det är fint från oss. Se Lagemyr men får inte fram den. Kouakou är offside. Jag la passen lite för sent. Hade jag lagt den lite tidigare hade han varit onside. Och då hade vi varit öppet mål typ. Så att då borde vi ha gjort mål. Men första halvlek kommer vara slutad. Och vi har dominerat mycket av spelet. Eller kan vi få en chans? Sugita. Han ger sig Matthews på bortre. Lägger den djupt och lågt. Och där kommer någon annan. Och det är Rogic tror jag. Som kommer inlöpande sent i straffområdet. Och kommer perfekt till den där bollen. Och det där är Rogic va? Jag tror det. Vi ser här igen Sugita. Och det är ju Rogic som kommer in springandes framför backarna. Och har öppet mål. Och gör mål. Och gör ett välförtjänt 2-0. För att vi har dominerat spelet. Både bollinnehavet och chanserna. Det har inte hänt så mycket. Men vi har definitivt dominerat. Och jag tror vi kommer byta ut Matthews. För han är lite trött. Och ta in Edisil och Sefai för att spela på kanten. Och sen så kommer vi att byta in Stensson istället för Lagemyr. Och det tar väldigt lång tid för Stensson att bli en CM, vilket är lite drygt. Men ja, så får det vara. Men vi sätter igång andra halvlek och hoppas på att vi kan fortsätta dominera spelet. Dulaji kommer, får en chans och det är en bra räddning av Mito Nilsson. Men vi får inte riktigt bort bollen och det är nummer 21 och det är en räddning igen från målvakten. Och det är en chans till och det är en räddning igen. Och Mito Nilsson storspelar när vi tillåter tre chanser på bara några sekunder från Göteborg. Och här kommer hörnan in mot nummer 21. Sugita är inte någon jätte i luftrummet. Nummer 13 får vända om. Och det är alltså vad gör Mito Nilsson? Han är galen. Mito Nilsson är ju galen. Vilka räddningar han gör. Superbra spelat från Mito Nilsson. Här kommer en hörna igen. KK får bort den. Nu har Göteborg har startat med full fart framåt här. Efter blev vi rejält utskällda i pausen förmodligen för att en väldigt dålig första halvlek. Men här kan vi kontra efter att de har haft chansen. Rogic tar sig förbi Bångsbo. Rogic, åh han blir kapad och det är rött kort från Bångsbo. Det måste vara rött kort. Det kan inte vara något annat. Jag var helt fri. Ja, rött kort för Johan Bångsbo, talangen. Kommer på fel sida, tar ett dåligt beslut. Eller, det är rött kort eller 3-0 förmodligen. Och jag skulle säga att 3-0 är väl fortfarande bättre än ett rött kort. Det är frisparkar, jag gillar inte dem. Lägger en kort, Sulusofai får testa och skjuta. Oh, han skjuter i ribban. Så nära att Eddie Sulusofai får göra mål. Sugita. Sugita tar sig runt här, han är riktigt snabb. Sugita tar sig runt.
Har med sig Matthews. Lägger den mot Eddie Sylisufaj menar jag. Och Eddie Sylisufaj gör 3-0. Och vi har stängt igen den här matchen nu. Bryter den direkt också. Vi lägger över den bara en liten lätt chips till KK. Och det är 4-0. Och det är kross. Och vi kanske måste ändra till ultimat. För som sagt, vi spelar på Legendary nu. Och det här är ju för lätt. Så jag tror faktiskt vi kommer byta till ultimat efter den här episoden. För att det här är ju för lätt som sagt. Med backlinjen och Mitov Nilsson räddar mig än en gång. Mitov Nilsson är alltså... Mitov Nilsson spelar helt otroligt den här episoden. Och han gör superräddningar. Och vi ser, ska vi få en chans till? Krygård ut mot Sugita. Sugita kommer här, skjuter i mål och vi vinner 5-0 på Studenternas. Ja, och som sagt, jag ska absolut byta till Ultimate. Det här blir ju, är ju larvigt just nu. Så att jag ska byta till Ultimate och det kommer vi spela med nästa episod. Men det här var sista matchen. Jag tänker att vi ska kolla igenom statsen lite snabbt. Alltså, för det har vi inte gjort. Vi kan ta, det är ju på truppnavet. Statistik. Vi har Logimir som har spelat 18 matcher och Sugita. Och vi ser 5 mål och 2 assist i allsvenskan för Logimir. Och 3 mål och 7 assist från Sugita. Matthews har även gjort 6 mål och 2 assist i allsvenskan. Och vi ser att, vart är KK? KK är där, han har gjort 3 mål i allsvenskan. Sen har vi också Rogic som har gjort 6 mål i allsvenskan. Ja, det är mycket utspritt målskytte. Sylisufaj har gjort 3 mål också. Gjort det bra när han har fått spela. Så det är ett väldigt, väldigt bra lag som vi har. Och det flyter på. Men som sagt, jag ska byta till Ultimate nästa episod. Tumma gärna upp i videon om ni har likat den. Like gärna videon om ni har gillat den. Prenumerera om ni tycker om det här och inte vill missa nästa episod. Och så får ni ha det fett bra tills vi ses igen. Hej då.